dra vidare. Okej, nu gråter jag nästan. Bra, gråt. Okej, är vi redo? Ja. Kan vi? 1, 2, 3. Om man ska vara med på live så är det riktigt roligt om man verkligen så här, försöker spela sig in i det eller uppleva det som det var verkligt. Och då blir det mycket roligare för då tänker man mer på det. Och då uppfattar man det som verkligt lite grann i alla fall när man gör liven. Så det är tips. Hörrni, jag pratar nu med hela skogen. Just det här som jag tycker är så positivt är att man får med så mycket olika former av uttryck eller olika konstformer eller så att det liksom samlar så många. Ja, men försöka upptäcka sin egen kultur genom att uppleva en helt annan kultur. För du är väldigt blind för din egen kultur. Du ser oftast inte mekanismerna i din egen kultur utan att bli utsatt för dem på ett annat sätt. Ja, vad händer idag? Jag är inte säker, men jag tror jag ska bli kidnappad. Det som har hänt är att... jag lever. Hon är fullt vid liv, det är inga problem med henne, tror vi. Eftersom det är min första karaktär någonsin så var inte hon så välutvecklad när jag började. Utan hon har fått växa fram under de månaderna jag har spelat. Och jag gick från att sitta och vara tyst i ett hörn och lite rädd och inte våga prata med folk till att... ja, nu har man blivit en av de mest mäktigaste vampyrerna i... hela Borås och bestämmer ganska mycket. Alla har en del. Alla kan göra någonting även om man kanske inte är aktiv och spelar liksom, så finns det ändå liksom, det finns plats för många så. För man möter ju människor på ett sånt konstigt sätt att man är ju någon annan karaktär än från vad man är i verkligheten, och så möter man andra människor som spelar någonting annat som de inte är i verkligheten, och så pratar man om saker som inte är verkliga. Då blir det ju bara helt bisarrt alltihopa. Du ljuger! Men just nya livare och att interagera. Nya livare och att kunna integrera. Det går ju inte.